Ja, då fortsätter vi med vänsterline. Stefan Totte Karlsson i sin Camaro 68 från Turkstan, Västerås. I högerline är från Norge, Anne-Britt Nilsen i sin Cheva Corvette från Hommelvika. Akkurat kämpegrejt Guleböj. Ja, vi fick ett litet kast där ute. En 60-fotare på 1.04 i alla fall. 5.34, 137 km i timmen med det släppet. Fortsätter vi topp då. I högerline Anders Ed, Cheva Camaro från Hudiksvall. I vänsterline har vi Håkan Persson, Dodge Viper från Malmö, Mojot. Start är klartecken. Nej. Då har vi vänsterline 4.25, 304 km i timmen. Högerline 4.16, 280 km i timmen. Side by side. Ja, direkt ur trailen. En 386, 317 km timmen i vänster line. 408, 276 km i timmen i höger line. Bra jobbat! Härliga burnout-line mot tunga höjline Mustang från den här åkra. Mats Stefansson körde 4-8 senaste rundan, kval 2 på det. Oj,
4.03 vänsterline, 252 km/h, 4.03 om Mats Stefansson också, 255 km/h, side by side. Vad är fina 60 fot tider bägge, vänsterline Len Lindell 0.97, högerline Mats Stefansson också 0.97. Äntligen fick de på sig kläderna. Top Door Slammer, vänsterline Hussein Al-Shabari från Kuwait har kommit ända hit och i högerline Stefan Totte Karlsson. Alltså vänsterline Hussein Al-Shabari från Kuwait, Camaro 1970 från Kuwait City. Högerline Stefan Totte Karlsson i sin Camaro 68 från Gurkstan, Västerås. Ja, det är lite problem där i vänsterbanan och Totte fick lite sladd på sin bil. Då har vi det lugnt och fint så fixar vi detta. Ja, fortsätter vi med lite Top Door Slammer. Vänsterline Anders Ed, Cheva Camaro från Hudiksvall. Kval 5 på 4.16. I högerline har vi Caroline Strand, kallad Kvasthilda från Köping Uro i sin Corvette. Kval 1 på 3.86.
En 4.22 vänster line 280 km timmen. Vad hände förra omgången? Ja, då fick jag lite hjärnsläpp. Okay. Ja. Det var som så här att när jag skulle göra burnouten så hoppade växeln upp. Och alltså jag förstod inte att det var det som hände utan det liksom bara... Så jag trodde någonting hade gått sönder, så blev jag lite orolig för vad det då skulle vara och så. Började tänka på sånt som inte jag ska bry mig om för att mitt team har liksom koll, men ja. Så jag trodde liksom att när de backade tillbaka mig och de visade att det skulle gå fort så in i helsike, så tänkte jag att ja, då vet de att det är sönder, jag måste tillbaka så den andra kan få köra. Men så visade de då att så, nu ska du göra en burnout till liksom. Va? Nej. Vet de inte att det är sönder? Är det kanske inte sönder? Sen på den vägen var det och jag fick totalt jävla hjärnsläpp när jag skulle stagea in. I vanliga fall om jag är först in i stage så trycker jag bara knappen och så väntar jag på den andra innan jag trycker gasen också. Men ja, den här gången tryckte jag på bägge innan den andra var i stage. Så jag stod där på tosteppen i 7 år ungefär och tänkte, fan vad ska jag göra nu? Vilket ska jag ha? Detta blir ju skit. Vilket ska jag nu släppa först? Liksom? Ja, nej. Så det var bara till att rulla tillbaka. Ja, så kommer det nog ut lite olja på banan så vi ska bara fixa ordning detta. Kommer att ta en liten stund här. Så att gå och njut av depån lite grann eller köp någonting i kjallan, barbecuehouse.se. Köp en liten korv eller en stor korv. Kör vi kvaltian här. Stefan Totte Karlsson, Camaro 68 från Västerås. 7.63, där är de inte riktigt nöjda med. Så vi får se om de har lagt på lite mera mos. Oj, oj, fick lite släpp där. Då stänger vi av bilen. Mycket bra kört där. 60 fotare på 1.06. Kör vi vidare med Niklas Södergren i sin BMW 2002 från Norrtälje. En kval 8 med 4.45. Fem, 66, 270 km i timmen. Ja, då har vi den norske pigen Anne-Britt Nilsen från Hammelvik från Norge. Kvalfemma på 4.14. Sen har vi Micke Nord i högerlinen med sin Mustang från Hindås. Kval 7 på 4.28. Vänster line, Anne-Britt Nilsen, en 4.12 runda, 285 km timmen. Höger line, Micke Nord, 5.91, 141 km timmen. Vänster line, Mats Stefansson, Ford Mustang från Mallåkra, kval 4 på 4.03. Höger line, Caroline Strand på sin Corvette, Kvast Hilda kallad, från Köpingebro, kval 1 på 3.86. Höger line 4.02, 244 km timmen, fick släppa lite där. Men titta, Mats Stefansson i vänster linen 3.98, 274 km timmen. Bra jobbat. Har vi en 60-fotare på Kvast Hilda på 0.97.
har vi på Mats Stefansson 099. Nu sista rundan gick det bra. Nu var det inte mitt fel. Nej, men nu var det banans fel. Banan är faktiskt väldigt dålig. På vilket sätt är den dålig? Jag vet inte vad de har gjort, men banpreppen är, alltså där är inget fäste. Det går inte att köra fort där. Vi körde visserligen fort första rundan ut. Men nu efter den här saneringen så är den inte speciellt bra igen. En hal då, och, så att säga. Ja, och första rundan ut, det var väl ungefär vad den tålde. Så det var verkligen på gränsen redan då. Så vi ska försöka göra en riktigt, riktigt safe setup nu till sista rundan. Så vi har lite koll inför imorgon. Det är inte säkert att den blir bättre imorgon också. För nu är den sämre än vad den var första rundan ut. Banan. Jättetråkigt. Då har du safe att kvar bäst här. Än så länge så är jag kvar detta, men det är ju en runda kvar, man vet aldrig. Ja, men om banan inte är bättre så... Nej, man vet ändå aldrig. Allting kan ändå. Ses vi sen. Ja. Då fortsätter vi med Len Lindell i sin Plymouth Cuda från Tullinge. Top Door Slammer 403. Ja, vad synd, jag fick släppa där. 429, 222 km i timmen. Ja, vi solorepa med Håkan Persson, Dodge Viper från Malmö. Top Door Slammer, kval 3, 400. Ja, det gick lite vilt till där. 5.30, 149 km timmen, en 60-fotare på 1.05. Och då kommer vi att fortsätta med Top Door Slammer. Då blir det lite fler hästkrafter, ungefär 3000 hästkrafter, 0-100 på 0,8 sekunder. Ena enorma krafter de har. Ska vi se hur det kommer att gå. Snart är det Top Door Slammer. Jajamensan, då börjar vi med kvalfemman Ann-Britt Nilsen från Norge. Kommer att möta Len Lindell i högerlinen, kvalfyra. Och här är det först i mål som gäller. Len Lindell drar iväg där och vinner 3.89, 277 km i timmen. Vänster line utslagen tyvärr, men 4.20, 272 km i timmen på Ann-Britt. Men grattis Len Lindell, 3.89. Härligt. Ja, då fortsätter vi med Micke Nord i vänster line, en Mustang från Hindås, kval 7. 4.28 körde han igår. I högerlinen också en Ford Mustang. Mats Stefansson körde 3.98, kval 2. Ska vi se, först i mål, den vinner. Ja,
Ja, så har vi en rödlykta på Micke Nord tyvärr, men Mats Stefansson vinnare, 3.90, 274 km timmen, en 60-fotare på 0.96. Rödlykta för Micke Nord alltså i vänsterlinjen. Vi ska bara kontrollera så inte någonting har gått sönder på banan där. Jajamensan, härliga burnouter. Vänsterlinjen har vi Anders Ed i sin skiva Camaro från Hudiksvall. Kval 6 på 4.16. Höger line, Håkan Persson, Dodge Viper från Malmö. Kval 3 på 4.00. Och tänk på det, Håkan Persson, om han vinner denna tävling kommer han att skänka pengarna direkt till juniorprojektet här. Det är gentilt. Tycker vi en applåd för. Yay! Tack. Ja, där kör vi en högerline 4.05, vinnare Håkan Persson, 298 km timmen, 60-fotare 1.06. Vänsterline, Anders Ed utslagen, 4.46, 197 km timmen, en 60-fotare på 1.04. Och så fortsätter vi med vänsterline, har vi Niklas Södergren, BMW 2002 från Norrtälje, kval 8, 4.45. I högerline, Kvasthilda Caroline Strand, Corvette. Kval etta på 3.86. Fick Caroline Strand lite stopp där tyvärr, men vinnare vänsterbana, Niklas Sörgren, 4.25, 270 km timmen, 60-fotare 1.04. Utslagen Caroline Strand tyvärr, en 60-fotare på 0.98. Men nu hör jag att vi har startat igång Top Door Slammer! Ja, hade de nog dratt på lite extra pulver såg jag, det bara gick upp i rök och lite däckskak. Fantastiskt vilka krafter det är, men grattis till finalplatsen Niklas Södergren! Grattis! Vad härligt med bränt gummi. Det gillar min fru också, säger hon. Ja, kör vi alltså. Vänsterline, Håkan Persson, Dodge Viper från Malmö. I högerline har vi Mats Stefansson i sin Ford Mustang från Vallåkra. Först i mål vinner.
det är ordet man med. Jag tror Mats Stefansson är lite före. Det är en 3.95 högerbana vinnare, men Håkan Persson, nytt PB, ser ut som 3.98, 303 km i timmen. Grattis till Mats Stefansson, men det var ett mycket, mycket bra race, side by side. Vänsterbana, Niklas Södergren kallas Grodan från Tullinge i Stockholm i alla fall. Och högerline Mats Stefansson. Två stycken kompressormatade maskiner här. Se vem vinner. Först i mål vinner. Det är en 3.81. Fantastiskt. Bra jobbat där. Vinnare Mats Stefansson, 3.81.